Now we are going to react to a new K-pop girl group, I think. LE SS... Eller det är du. Jag vet inte, jag tänkte bara så bara... Ja, jag får säga det i alla fall. SS Serafim Fearless officiella musikvideon, så att... Ja, kan du se vad jag sa? Nej. Nej, precis, så att då ska jag ta det. Ja, vi får se. 1, 2, 3. Ooh, det där var vi ska göra, Marcus, när vi gymmar. Nice dance choreography. Fy fan, ska vara höjd där, för nu är det bara svart bakgrund, fy fan ändå. Det är nog trappa upp ändå, så det skulle nog vara höjd. I'm really scared of heights. Ooh! Det var kallat för en snygg motorcykel. Precis sant. Jag har inte sett dem så tjocka. Nej, inte jag. Det är fasken, de brukar vara smalare, va? Det finns olika modeller och sånt. Ja, jag vet alltså, men jag har inte sett dem så tjocka, va? Nej. Jag är inte så på gränsen där på bredden på en motorcykel för vara. Ingen aning. Om det är lika tjock som en bil, då blir det förvånande. Det är olika hur tung behörighet man behöver tydligare. Ja, så finns det också extra sätten man kan lägga till också. Så det räknas den som en bredd också, vet du. För de till litet barn sitter bredvid, alltså, vet du. Jag vet, jag har inte... Samma sätt också. Jag bara ser på gamla filmer och sånt. Mm-hmm. Jag vet inte. Beautiful girls, of course. They killed it, yes! Herre min gud! Nej. Måste testa, måste veta hur det känns när man har en räddningstjänstlektioner med varandra. Måste veta hur det känns att sitta där. Nej. Åh, fan. Eller man kunde suttit i den där bilen som har kraschat ner sig efteråt. Kunde man göra. Ja. Så att... Vet jag, men jag gjorde aldrig. Nej, inte det. Jag vill inte ha glas på mig, fast de tog bort skulle... Ja, det skulle kunna skada sig ändå. Nej. Ooh! The crown, in a way. The background? Get away! Jaha. Ja, det är ganska bra faktiskt kroppsövningar. Få kroppen att studsa samtidigt när du studsar andra. Istället för kropp som var så stillastående, bara en sträck ut så här, en stilla sträck ut så där. Vi ska skaka lite, vet, för kroppen ska må bra. Så. Det faller bra gympa. Det får man lära sig. För någon som persontränare, säger jag. Ja. Varför du tränar så här betyder inte att du tränar bara på den här sidan mest. Och vad ska du träna här under, här över, här. Så att, ja, det är typ så. Olika övningar. Så att, och då är det bra att man rör sig så mycket som möjligt. Ja. Hmm. I'm very impressed with this new girl group. I'm fearless. Very unique. Do you think I'm fragile? Do you think I'm fragile? Maybe. Very interesting girl group. I think they have a very good chance, of course. And I think it's this incredible music video. And I think the girls are very tough and very pretty. So I think they want to make it very good in the future. So I'm happy. I'm looking forward to see them more in a music video in the future. So very good music video. So. Det är väldigt häftigt med dansen och sen kläderna och sen de här effekterna som är som glasbitar. Så att det är väldigt häftigt med det. Överlag var hela den här musikvideon var väldigt passa ihop med låten och dansen. Då skulle du också hänga på en traktor hängande. Nej. Från en kran. Nej. Så att ja. Väldigt, väldigt gott. Ja. Yeah!